1. 2. Kör! De är iväg, invändigt ett Young Surprise, galopp 6, Seduzion och Sofin. Som andra följer Saltare Kumventi, galopp för Miss Divine. Vi har i ledningen Young Surprise in i svängen. Saltare Kumventi följer som andra som tredje, 3 Bounce. Där finns också 4 Sweet Sara. Där har vi också Västerbo Hunky Dory avslutar. Det gör Diamond Eyes. Lucka till Miss Divine och Seduzion och Sofin. Ut på långsidan, ut i andra spår, då Saltare Kumventi i dennes rygg, Bounced. Vi kommer upp till 500 meter, Young Surprise kommer dit på 1.23,9. Lugnt och behagligt där framme denna fina vårkväll. Vi har där framme Young Surprise, utvändigt Saltare Kumventi. Bounced följer som tredje, Sweet Sara följer där i som fjärde i andra spår. Fram invändigt kommer Diamond Eyes, avslutar i andra gör Västerbo Hunky Dory. 1300 meter hem, fortfarande Young Surprise, Saltare Kumventi. Paret bakom Diamond Eyes på dennes utsida, Bounced. Avslutar det gör paret Västerbo, Hunky Dory och Sweet Sara. 1000 meter, 21,9 landar vi på när Rick Eklund nu går ut på slutrundan med ett Young Surprise. Saltare Kumventi på utsidan, galopperar fram där då, Bounced. I rygg på ledaren Diamond Eyes. Där har vi Västerbo, Hunky Dory, Sweet Sara där i andra spår. När vi nu har dem då pressar Bounced och tar över med 800 meter hem. Young Surprise följer som andra. Sweet Sara tar upp jakten i andra spår. Dundrar på där framme, skaffar sig många längder. 3 Bounced i klar ledning när vi kommer upp till 1500 meter. 19,9. Länsar undan ensamt majestät när vi nu ska in i slutsvängen. 500 meter hem, det har ledande Bounced Ulf Pettersson. Stor lucka till Sweet Sara. Västerbo Hunky Dory uppe som tredje. Luckan har kommit för Diamond Eyes. Vi har där invändigt också Young Surprise, men det är oändligt långt fram till en bortflyende Bounced som nu kommer in mot upploppet. Sweet Sara är som andra, Diamond Eyes är snabb uppe som fjärde. Där finns också Västerbo Hunky Dory. Ulf Pettersson fyllde 50 förra veckan, sätter sig till rätta nu med 100 meter till linjen. Han vinner med nummer 3. Bounced i enkel stil. 3 Bounced före 4 och 8. Ja, i vinnarcirkeln i lopp 2 har Elisabeth Godin i vinnarcirkeln som tillsammans med Måken Thomas då, och Ulf Pettersson från Gnarp, den granne. Elisabeth kämpar på länge med hästar. Jag behöver väl bara nämna att du heter Bäckman som flicka, Evert Bäckman då. Och då är du på 60, slut på 60 och 70 och du fortsätter att handla häst. Ja, jag ger inte upp. Aldrig. Det är med blodet, modersblodet. Ja, det är väl det, tyvärr. Thomas kanske inte är lika glad, men idag är han nog glad. Hur fick ni tag i den här? Det var en kusin till mig som visste att han skulle säljas i Stockholm, så då köpte vi den. Hon var snäll och ringde då, eller han? Han, ja, det gjorde han. Så det får jag tacka för. Ja, det såg ju väldigt bra ut ikväll. Ja, men han är lite vass. Ja, är det så? Lite väl. Ja. Får fråga Ulf. Ja. Fler hästar? Ja, vi har ju Sherlock och Watson och så en 3-årsmärg då, lilla syster till dem. Kul att det här gick bra. Stort grattis och hälsa maken. Tack så mycket. Fem. Måste få komma upp här. 50 år säger Wickman att det har fyllt. Det kan väl inte vara rätt? Nej, måste vara något fel. Ja. Men kul att få köra sådana här vassa djur. Är det inte roligt det? Ja, de har ju skaffat en ny och springa där, men man får ju lugna ner sig lite grann tycker jag. Hur upplevde du loppet? Jättefin i rygg, men då galopperar jag i den här varvet kvar och då passar han på att sticka med mig. Det var inte du som attackerade? Nej, fan. Jag bara drog han. Grattis. Tack så mycket, tack.